Här så har jag 10 på ytterligare med 0,5. Då får jag leta reda på var 0,5 är. Och 0,5 är ju här ungefär. Så får jag gå ut till min kurva. Oj, nu blev det väldigt dålig linje. Då får jag gå ut till min kurva. Sådär. Och så sen så får jag hitta reda på var någonstans jag befinner mig då i vad heter nu, X-led. och då, Nu syns inte riktigt det här, men när jag går ner så finns jag då vid minus 0,3 ungefär. Så X är ungefär detsamma som minus 0,3.